Tourettes syndrom. Du har kanske provat att djupandas istället för att göra ljud. Om du har ögontics har du garanterat tränat på att blinka medvetet eller stirra med öppna ögon. Flaxar du mycket med armarna så har du säkert försökt hålla armarna hårt ut efter sidan. Eller kanske har du hittat på någon annan rörelse för att dölja ett tics. Ja, du vet hur det är och gör allt du kan för att hålla din kropp i schack. För att vara som alla andra. Men du vet också att kämpa emot en impuls kan göra ont. Det kan ge dig huvudvärk, öka din stress och trötta ut dig. Tourettes syndrom handlar om att man har mer eller mindre ofrivilliga rörelser och ljud. Eller ord. En mindre del har tics som innebär att man säger fula ord. Men det är ovanligt. Tourettes syndrom är ärftligt. Det är ingen sjukdom. Och det är vanligt att man också har andra NPF-diagnoser som ADHD. Symptomen kan öka, minska eller förändras med åren. Gissningsvis har du redan kommit en bra bit i förståelsen för vad du behöver och vad du mår bra av. Att det är viktigt att ha rutiner i livet. Trygghet. Men framförallt att acceptera vem du är och hur du fungerar. Och att berätta om det för de som står dig nära. Och kanske även till nya personer du möter, i skolan, i jobb eller på andra ställen i livet. Att förklara för dem hur du fungerar, inte minst för din egen skull. För symptomen blir inte bättre av oro för symptomen. Tvärtom. Och det har ju aldrig funkat att tänka bort ticsen. För en del hjälper det att vara fysisk, att träna hårt och intensivt. För andra att få bli uppslukad av någonting, som att gamea. Att helt enkelt tänka på annat. Och det är olika för olika personer vad som mildrar och vad som förvärrar ticsen. Medicinering kan hjälpa, liksom kognitiv beteendeterapi, KBT. Vi är alla rädda för att göra bort oss, oavsett om vi har en diagnos eller inte. Vi är alla rädda för att säga fel, att snubbla, att vara felklädda, att bli skrattade åt, att inte bli omtyckta. Och det finns situationer då allt det här skapar extra stress. Som när vi träffar nya människor, vi talar inför en grupp eller går på en dejt. Då blir vi extra uppmärksamma på vad vi inte gillar med oss själva. Och ändå vet vi någonstans att det inte fungerar att säga till våran hjärna att inte tänka på det där som kan hända. Fråga till exempel vilken idrottare som helst om hur det går när rädslan att förlora blir större än lusten att vinna. Hur svårt det blir att prestera då. Stress ökar ofta tics och vissa situationer skapar mer stress än andra. Våra hjärnor försöker hålla oss ifrån fara, även där den kanske inte ens finns. Hitta din väg, din nivå. Livet ska levas bra. Det är viktigt att skaffa kunskap, att bli medveten, att förstå. Men att sen kanske också släppa lite fokus på det för att bli friare. Se till att folk omkring dig låter dig få vara den du är. Och se till att du låter dig få vara den du är. Precis så bra som bara du kan vara.